14.03 för matte 2a och matte 2b är exakt samma. Matte 2c 13.03 står där i er bok. Det är exakt samma fråga. Graferna till ekvationerna i ett ekvationssystem är ritade i figuren. Så ser vi figuren där. Avläs ekvationssystemets lösning. Lösningen är hela tiden där de träffas, där de möts. Alltså den där punkten vi pratar om. Hur skriver man lösningen? Så skriver man så här. I en hack, parentes fortfarande, så skriver ni x är lika med. Eller vad det än var, om det är a och b, då a och b skriver ni. Den här gången det är x och y skriver jag, därför det är x-axeln och y-axeln vi pratar om. Så x där är 2. Y där, negativ 1. Om frågan är vilken punkt möts de två linjerna, så ni kan skriva på det här sättet. Om det är det frågan, 2 och, om man frågar om koordinaten då. Men annars så skriver man med på det här sättet istället.